är tydligen inte över här på mig. Det här var din idé, inte min. Det är bara den här sista grejen vi behöver göra och sen är det över. Ett samtal från mig, du kan fortsätta med det flinandet från arresten. Men jag har ingen idé om vad som gjorde det. Nej. Om ett par veckor så är vi vågmästare på riktigt. Skål! Hallå! Titta på bilden, hon blev bara 20 år! Björn, du har en dotter att tänka på. Ge mig vapnet, Björn.